Välkommen till advokatfirman Mikael Johansson i Västerås. Vi är en modern advokatbyrå i en traditionell bransch som erbjuder privatpersoner och företag juridiska tjänster inom flera områden. Med 15 års erfarenhet erbjuder vi en personlig prägel och engagemang förenat med hög servicegrad och kunnande. Och med 3 aktiva jurister med överlappande inriktningar täcker vi många rättsområden. Lojalitet med klienten är vår främsta ledstjärna. Välkommen!